här seminariet som handlar om folkdräkter och identitet. Jag heter Gunilla Kindstrand och ska vara moderator här idag. Hoppas alla har fått kaffe eller någonting annat att dricka. Jag ska börja med att tala om vilka som är arrangörer av den här dagen. Det är Region Jönköpings län och framförallt Eva Landén som står här, vars tankar är upprinnelsen till det här seminariet. Och faktiskt flera andra seminarier också. Här finns också som arrangör nämnde för hemslöjdsfrågor som via sitt projekt Hemslöjd Humaniora har lämnat medel för att det här ska kunna bli verklighet. Och så Jönköpings läns museum som upplåter sina fina lokaler till det här. Eva, du kan väl säga några ord om hur du tänkte? Ja, det ska jag göra. Först ska jag bara säga att jag har fått en ny accessoar. Jag lägger ifrån mig den. Folkdräkt intresserar mig. Jag älskar de vackra färgglada tygerna och de fantastiska mönstren och de vita skjortärmarna. Men är det bara ett vackert och användbart plagg eller finns det något mer? Folkdräkt har blivit en stark kulturmarkör. Den upprör och berör. Det händer något med oss när vi tar på oss folkdräkten. Den ger oss en identitet. Vilken? Efter att ha förstått att den folkdräktssanning som jag en gång trodde på kanske inte riktigt var den enda sanningen, så har jag allt mera ställt mig frågan: vem är det egentligen som bestämmer hur allt får se ut? Och som tur är så har jag fått bjuda in er allihop idag för att vi ska ta rätt på det, tänkte jag. Eller vi kanske har ännu mera frågetecken när den här dagen är slut. Jag är jätteglad, jag blir nästan lite rörd när jag ser er allihop, hela salen full. Det hade jag inte min vildaste fantasi kunnat tänkt. Att så många var intresserade av samma sak som jag är intresserad av. Men det förstår jag ju att ni är. Så välkomna till den här dagen. Och vi har mycket vi ska avhandla, så vi driver igång direkt. Ni som vill stanna och vara med oss ikväll, så är det så att klockan 6 så händer det någonting i Hemslöjdens hus på Länssjukhuset Ryhov, om man uttalar det så. Det är nämligen så, då kommer Joakim och Ola Depuy, Ola och Joakim där, att berätta om den inventering som ligger till grund för den bok som jag har ställt upp där. Allmogens kläder blir häradsdräkter, en resa från 1700-tal till vår tid i Jönköpings län. Och ni ser ju en del av de dräkterna som är uppsydda till det projektet finns uppställda på dockor här i museet. Det händer mycket annat här också som ni kan titta på lunchen, och det kommer jag att berätta då. Då ikväll i alla fall så får ni träffa Joakim och Ola, men då medverkar också Tepp Lars som sitter där borta, som ni kommer att träffa idag också, som ger ett smakprov från sin berättarkväll, Skymning på Fäbovallen. Och så finns det en enkel förtäring till självkostnadspris. Ni kan fundera på, ni som ännu inte har anmält er kan fundera under dagen, men vi måste ha era anmälningar innan vi slutar strax för 4 idag. Sen ska jag säga att vi har besök av podden Görbart. Frida Arnqvist Engström och Erika Åberg sitter där, sitter ni. Så, och jag kan tänka mig att många av er har hört talas om den här podden som handlar om handgjort skapande. Frida och Erika har gjort sig kända för andra plattformar också. Journalister, författare och föreläsare och så. Yes, sen är det ju ett tajt schema. Så det innebär att vi kommer inte att ha så mycket tid för publikfrågor längs vägen. Någon enstaka kanske vi kan plocka in beroende på hur föreläsarna beter sig här framme vid scenen. Men det finns ett panelsamtal på slutet. Och då hoppas jag att sitter ni och ruvar på någon undring eller någon frågeställning eller någon kommentar, så finns det tid att ge luft åt den då. Nu ska jag
säga välkommen till dagens första föreläsare som är Berit Eldvik. Välkommen. Tack. Och Berit är etnolog, före detta intendent och ansvarig för Nordiska museets textil- och folkdräktssamling. Och det är du som har gått igenom och katalogiserat allt detta material för den digitala databasen. Varsågod. Jaha, tack så mycket. Nu märker jag att den här är på. Jag hoppas att ni hör mig. Jag är före detta, ska jag säga. Jag är pensionär sedan några år. Men det sista jag gjorde var alltså att gå igenom den dräktsamling som finns på Nordiska museet. Och sen är jag väldigt glad att jag blivit inviterad hit. Och jag vill från början säga att det är inte jag som har satt rubriken på mitt föredrag. Som, ja, sanningen om våra folkdräkter. Vem skulle våga ens knysta om att det finns någon sanning? Jag menar, så lite material som vi har att gå efter, så lite bevarade kläder som finns, så lite bildmaterial som finns. Och ja, det är ett så stort komplex. Så att det kan man inte tala om sanning. Och det är ju också, som vi alla vet, inte helt lätt att förena olika grupper som är intresserade av folkdräkter. Så att, ja. Jag tänker hålla mig vid det material som jag har gått igenom, det vill säga Nordiska museets, den så kallade folkdräktssamlingen som består av 25 000 föremål ungefär. Och när jag gick igenom den så började jag alltså systematiskt med att ta alla livstycken, 900 stycken, och så fortsatte jag grupp för grupp så. Jag var inte alls intresserad av från vilka landskap de kom eller var de hörde hemma på det viset, utan jag var intresserad av plaggtyperna. Det jag ville berätta om kanske lite bakgrunden till den här stora samlingen på Nordiska museet, som alltså började samlas in på 1870-talet utav Arthur Hazelius som hade grundade museet då. Det har ju sin bakgrund i de nationella strömningar som fanns, så vi kan säga hela Europa under 1800-talet, när man ville skapa en slags nationell självkänsla. Och det man trodde, eller det man idémässigt tänkte sig, var så att det var folket, allmogen, landsbygdsbefolkningen som bar på det här nationella ursprunget som man skulle kunna se genom att studera folkkulturen. Och Arthur Hazelius var alltså en del i detta nationella strävanden. Och när han började samla så ville han alltså ställa ut figurer. Han ville skapa scener, små tavlor kan man säga, där dräktfigurer ingick i en slags upplevelsebaserad framställning. Man ville väcka nationella känslor hos betraktaren. Och det gjorde man också så till den milda grad så att det här blev stilbildande. De här figurerna som ställdes ut, det var sånt som man hade samlat in framför allt ifrån områden som hade ett väldigt säreget, ålderdomligt dräktskick. Han betonade särskilt att han ville ha de äldsta, de mest säregna och högtidsbaserade plaggen. Och om det inte var så att man kunde få fram hela sådana dräkter, gamla dräkter, så kunde man också begära av äldre skräddare från orten i fråga att sy upp nya kläder med det gamla utseendet. Och det finns alltså i den här samlingen även enstaka plagg som man inte har riktigt förstått att de är nysydda. De här dräktfigurerna publicerades sen på olika sätt i vykort, skrifter, planschverk och fick alltså en otroligt stor spridning över landet. Och det kan säga att det är det här som är ursprunget till den folkdräktsrörelse som sen kom igång under 1880-90-talet när man ville sy upp, framförallt inom den borgerliga befolkningen då, ville återigen bära de här folkliga dräkterna i samband med olika kulturevenemang eller folkdanser eller någonting annat. Då hade ju redan de här kläderna fasats ut i stort sett helt och hållet ifrån sin ursprungsmiljö. Och landsbygdens befolkning hade ju då anammat stadens
och det borgerliga dräktmodet helt och hållet. Och det var ju också det här som gjorde att man ville ha den här räddningsaktionen. Hazelius insats var liksom en sista försök att rädda vad som räddas kunde innan industrialismen hade tagit hand om allt det gamla och gjort det omodernt och man hade slängt eller sålt eller gjort sig av med det. Så därför finns det ju också en väldigt liten och selektiv del av dräkterna bevarade. Det var alltså vad man då kunde få tag på. Och som sagt att Hazelius hade någon slags ambition att det skulle vara inte vardagskläder utan helst högtidskläderna. Så att ni förstår att det är vad det är egentligen som ligger till grund för det man sen har arbetat med under 1900-talet. Sen var det ju också så att på landsbygden bodde ju inte bara bönder utan det var ju alla möjliga sociala grupperingar som naturligtvis på sina sätt ville visa sin identitet, sitt kanske välstånd eller på olika sätt tog till sig det som för sin tid var inne, nytt, modernt och inlämnade det i sitt dräktskick. Jag börjar med den här bilden som då är ett möte på kyrkbacken. 1840-talet, där man då kan se just hur olika man kunde vara klädd. Den här kvinnan i fronten där, hon är prästfrun, klädd i sin hatt, basytten med storsjalen runt sig. Hennes döttrar kanske är de andra som står där med huvudbonader på sig också. Och de pratar med de här bondflickorna som då är klädda i sin klädsel med kjol, tröja, förkläde förstås har de på sig och sen en huvudduk. Man kan också se i den här flickan med barnet där hennes tröja har ju klara influenser av den här fårboksärmen som kom som mode just på 1840-talet. Just det här att man hela tiden i den folkliga dräkten också har följt de modeinfluenser som har funnits. Och att man då kanske också där har varit selektiv i vad man har tagit upp och hur man har inlämnat det i sitt eget material. Just den här tröjtypen med fårboksärmar var någonting som man tog till sig på många håll i landet och som sen levde kvar, fanns kvar väldigt länge. Just i de här trakterna till exempel så har de här tröjorna påverkat folkdräkten i sitt modeutseende länge. Jag sa ju att det är väldigt ont om bildmaterial. Det här hittade jag, det är som ni ser ett broderi som jag tolkar är en välbärgad bonde med sin hustru. Han är då klädd i livrock, 1700-talsmässigt, lång väst, hatt och kraghandskar. Alltså en modedräkt som den ser ut i folklig tappning. Och hans hustru då med kjol, röd kjol, förkläde, tröja med skjort, ett halskläde och en liten tät sittande mössa som döljer håret. Det här är alltså en hel broderad stolsits som till all lycka dessutom är daterad till 1740. Och man kan nog tänka sig att ja, så här kunde en välbärgad bonde se ut vid den tiden. Annars är det ju som sagt att man får vara detektiv för att kunna se några dräktbilder som är tidiga, speciellt 1700-tal då. Nej. Kom det för långt. Den här bilden som är av målaren Per Hillerström är annars ett bra exempel på just hur man har tolkat eller hur man har visat fram folklig klädsel av den sort som inte var den här särpräglade, egenartade utan mer en allmän folklig klädsel som man kan se runt om i landet. Den här kallas för Slotteröl på Svartsjö slott och Svartsjö ligger alltså i Mälaren, ett område där man inte har haft något eget dräktskick eftersom man har haft så mycket kontakter med omgivningar, med herrgårdskulturen, sjöfolk och andra. Och så har det ju varit på de flesta håll i landet att man genom influenser utifrån har inte behållit de riktigt ålderdomliga och gamla dräkterna. Det, bredvid här så ser vi också, det är en Hillerström-målning med det som är ännu ovanligare, alltså vardagskläder. Det är en dräng och en piga på väg till slotter. Och man ser tyvärr inte färgerna här, för det är en svartvit bild av den här målningen som jag har fått tag på. Men som jag också visar en slags modepräglad bild från mitten på, eller den här från 1780-talet då, med den långa västen, knäbyxorna och flickans
livstycke, kjol och förkläde. Väldigt typiskt för den här tiden då. Men sen vet vi ju som sagt var väldigt, väldigt lite. Den här tröjan sätter ju myror i huvudet på när man hittar den i folkdräktssamlingen. Det är en sån här vit sticksömströja som var modern under 1700-talet i högre ståndsmiljö. Men här sitter en liten lapp i som talar om att den här kommer ifrån en konfirmand i Östergötland som bar den alltså vid 15 års ålder. Och hon var alltså uppenbarligen en bonddotter. Och då tänker man så här, jaha, det stämmer inte riktigt med våra föreställningar om vad som är bonddräkt. Men den här lappen som sitter i förefaller ålderdomlig och har suttit där länge. Så att, ja, det är så här. Ju mer man håller på, ju mer man tittar, desto mindre klok blir man på vad det egentligen är vi ska kalla för folklig dräkt. De här två tröjorna är också för unga flickor. Och kanske mera typiska för det som man kan tänka sig att ha funnits inom bondemiljö. Den blå, mörkblå där är ju en ylletröja som har också burits av en konfirmand. Just den här var från Skåne, men typen av dräkt har ju funnits, eller typen av jacka, tröja har funnits över stort sett hela landet och bär ju faktiskt mer av 1600-talets dräktmode. Medan den andra lilla röda där är ju väldigt typiskt rokokopräglad. Den är sydd i tyg som heter rask, alltså ett glättat ylletyg. Och från början så ser den ut att ha varit ett livstycke som sedan har försetts med ärmar. Och den här är ganska liten, vilket också är väldigt ovanligt eftersom barnkläder är det som vi har absolut minst kvar utav. Men den överensstämmer ganska väl med den här tröjan som kommer från, ja, den kommer från Västergötland också. Typiskt med den här bröstlappen från rokokomodet. Den här sägs ha burits i en hel bruddräkt från 1795 och var nog då redan lite föråldrad kanske i sitt modeutseende. Men som sagt, det finns många av den här typen också som... De äldsta livstyckena vi har, det är den här typen av snörliv som ju är väldigt modepräglade men som är återfunna då i bondemiljö. Och där vi egentligen inte vet så mycket annat än att var de kommer ifrån. Och det kan vi också säga är typiskt för den här samlingen i Nordiska museet att det var väldigt viktigt när man samlade in och veta varifrån. Men vi vet väldigt sällan från vem. Vi vet alltså inte vem som har burit de skilda plaggen, vilken grupp de kan ha tillhört. Var det en nämndemansmora eller var det en bondhustru eller var det en statskvinna? Alltså det här säger ju väldigt mycket beroende på vem som har burit den, hur vi ska tolka kläderna. Så där brister det väldigt mycket. Det vi också ser och som man inte riktigt ville kännas vid, kan jag säga, under 1900-talets folkdräktsrörelse, det är ju alla dessa köpbetyger som också ingår i dräkter ifrån, ja, från slutet på 1700-talet och framåt. Till exempel de här randiga livstyckena som är i kalmink, ett glättat ylletyg med otroligt fina randningar i uppåt 20-tal olika färgnyanser som vävdes som i Norwich i England. Den här gulranden är från Unnaryd, ni kanske känner igen den. Och den är så typisk 1700-tal med sitt långa skjort, sin framkantna som bara går ihop med hakar och kyskor. Medan den andra, som också är kalminklivstycke, har mera modeprägel med de här framstyckena som har en slags bröstlapp runt knäppningen. Det här har man alltså inte tagit upp så mycket i 1900-talets folkdräkter eftersom dels har man inte tyckt att de har varit tillräckligt folkliga. Det skulle ju vara hemvävt.
Dessutom är det ju svårt att återskapa de här som är manufakturvävda tyger, alltså inte hemmavävda. Och det här materialet, den glättade ylletyget, har varit otroligt svårt att få fram liknande. Just den här Unnaryds livstycket har jag faktiskt sett ett försök att återskapa på mitten på 1900-talet. Där man har använt lin istället för att få fram den här glansiga ytan. Och det var väldigt bra, både färgmässigt och randmässigt så stämmer det väl. Men det är ju en annan känsla i tyget va, som är svårt, som man har svårt att framställa nu. Ja, de här snörliven övergår ju så småningom till en lite kortare variant. Fortfarande med såna här insydda spröt. Men de spetsiga framkanterna förändras och det blir istället kanske den här varianten med små skjortflikar runt om. Men fortfarande är det här snörda och ni ser också hur man har sytt in spröten. Och det är ju väldigt modemässigt. Här är bara ett par andra exemplar av fina köpetyger. 1700-tals livstycken där man också ser det som har varit vanligt, det vill säga att man har återanvänt gamla plagg som fodertyger. I det här fallet är det säkert randiga kjolar. Och där har också, kan vi säga, 1900-talet missat en hel del. När man har sökt efter förlager till exempel kjolar har man inte förstått dem. Man kanske kan titta i rockar eller livstycken eller någonting annat. Man kan hitta mycket intressant. Det här livstycket, det röda livstycket, är också ett ylletyg med en moirépressning. Det kallas för barkan. Oerhört modernt under 1700-talet. Just det här livstycket kommer från Hälsingland. Men det kan man inte säga om man bara tittar på det. Det är bara att man vet att det står att det kommer från Hälsingland, men det skulle kunna kommit varifrån som helst nästan i landet. Så det är en sån typisk folklig prägel som man kunde hitta på många håll. Jag har mest pratat om 1700-talets livstycken nu med sina långa skjort. Men så händer det ju någonting när empiren slår igenom. Plötsligt så försvinner ju dessa skjort. Livet åker upp, och det gäller både mans- och kvinnodräkten. Blir kort. Och vad så händer i folkliga dräkten? Det är naturligtvis samma sak. Man följer modet. Det här lilla tryckta tyget är också väldigt typiskt för den här tiden när det sker, det vill säga början på 1800-talet. Jag råkade hitta i stort sett samma tygprov i en liten provbok i museet som var daterad 1807. Så att den här bör ligga där omkring. Annars är det ju ganska svårt att säga när tas ett nytt mode upp i det folkliga. Som jag har sett det i samlingen så brukar det ske ganska snabbt faktiskt. Snabbare än vad man förut har talat om när man säger att det finns en fördröjning i att till sig det nya. Men det har ju inte jag sett. Jag tycker det går ganska fort. Däremot så har man ju kvar ett modedrag, kanske under mycket längre tid än vad man har i själva modedräkten. Och det kan också vara så att man fastnar så för ett speciellt mode så att det inlämnas i sin egen trakts dräktskick. Och när det kommer något nytt så tar man in det utan att så att säga lämna det gamla. Det vill säga att det finns pålagringar av olika modedrag väldigt ofta som gör att det får en egenartat utseende. Här är också exempel på de här väldigt korta empirliven. Och också i det här fallet ett nytt material, det vill säga halvsiden. Som ofta kom ifrån England också. Nu har jag inte pratat om detta, att de här köpetygerna som ofta kom utifrån, de var ju egentligen förbjudna enligt överflödsförordningarna. De fick inte användas. Men trots det så ser vi att det finns väldigt mycket just i det här dräktskicket. Vilket tyder på att när det var någonting som var modernt, som man gärna ville ha, som man kunde betala för, så var det alltid människor som via smuggling kunde tillgodose de här behoven. Och det ser man ju väldigt mycket av. Och det finns också uppteckningar om hur man smugglade det här via Norge och
Danmark till exempel in i Sverige, där man inte hade sådana restriktioner. Och det är också någonting som har gjort, kanske jag ska säga att Nordiska museets folkdräktssamling hade väldigt lite dateringar innan jag satte igång med mitt nyarbete kan vi säga. Man hade tyckt tidigare att det här med dateringar, det kunde man inte göra på folkliga kläder. Om det nu inte var så att det hade kommit en uppgift att det här var en bruddräkt från 1800 eller så, eller från 1795 eller så, som följde med plagget. Men i museet har man inte ägnat sig åt att försöka datera kläderna. Men det tyckte jag ju att det är ju det som är en stor intressant faktor att ha med. När kommer de olika typerna av klädesplagg, modedrag, material? Och eftersom jag tidigare hade jobbat mycket som med den textila samlingen, så var just det här med materialet, tyckte jag, någonting som man skulle titta på som hjälp för att kunna datera. Jag vet då till exempel att de här halvsidentygerna, de börjar komma på 1830-talet. Alltså kan ett livstycke i sånt här inte gärna vara äldre än det. Och så där får man liksom detektiva sig fram när man ska jobba med en samling. På vissa orter så blev det som sagt var att vissa stildrag togs upp och förändrades eller utnyttjades mer än på andra håll. Empiren till exempel tog sig väldigt starkt fäste i Härjedalen, Jämtland. Och det här är två exempel på de ultrakorta små livstycken som man bar där. Och då var det också så här, när det nya kom, det gamla blev förlegat, att man sydde om, man ändrade plaggen. Speciellt om man hade skaffat sig ett sånt här riktigt dyrbart köpetyg som ju dels som sagt visade på ett välstånd som man gärna ville behålla, men som också höll ju länge, det höll ju för att sys om. Och då kapade man helt enkelt av plaggen. Och jag vet inte om ni kan se de här jämförelserna här. Det äldre 1700-tals livstycket har alltså syts om genom att man har fällt i den här fyrkantiga halsringningen. Man kan se att det sömmar där uppe. Och så har man klippt av det så att bara övre delen utav skjortkilarna finns kvar. Och så har man satt på en litet nytt livdel där kring midjan. Men så här finns flera exempel på att det, man har gjort så för att kunna behålla ett plagg men göra det modernt. Och likaså är det med den här blåa tröjan. Den kommer faktiskt uppifrån Lövånger i Västerbotten. Och den har tagits som förlaga för den folkdräkt som man nu har där uppe. Men när jag tittar på den här så är det väldigt tydligt för mig att den här är omsydd. Och från början antagligen har varit en sån här så kallad tvärarmströja som var så modern under 1700-talet. Precis som den här mörkrandiga där, som ju är kvar i sitt ursprungsskick. Det vill säga den har den här långa längden. Den har ärmarna som är skurna i ett med bålstycket. Och när jag tittar på det här blåa så ser jag att den här delen kring midjan är väldigt skarvad utav många småbitar. Den är mycket slarvigare påsydd. Det är ett annat tråd i det. Alltså sådana här små ledtrådar som gör att man kan förstå att här har det hänt någonting med plaggen. Men det har man inte heller brytt sig om eller tagit någon hänsyn till när man har använt den här dräkten under 1900-talet i sin Västerbottendräkt. Ja, i de här plaggen jag har visat hittills så kanske ni har tänkt på att det finns inga knappar. Knappar i kvinnodräkten kommer väldigt sent. De kommer tidigare i mansdräkten, kanske påverkat av uniformsmode. Men i kvinnoplaggen kommer inte knapparna faktiskt förrän in på 1820-talet oftast. Och då kan man se att de tidigaste har man inte för att knäppa med, utan den tidigaste sitter som dekor. Ofta så här bak i skjortet. Ser ni de där pyttesmå klädda knapparna som sitter där? Och den här tröjan som ju kommer här. Ni har den med i er bok också har jag sett. Mm. En sommartröja i halvlinne. Och det är också naturligtvis så att man har haft olika plagg på sommar och vinter. Det är ju också sånt där som vi inte har
liksom fastnat, kan man säga, i 1900-talets folkdräktsskapande, att det är skillnad. Under empiren kommer också de hela klänningarna med hög midjelinje. Och det här var också någonting som i den folkliga modedräkten, som vi kallar den för, slog igenom. Men där man kanske inte alltid riktigt förstod hur de här klänningarna var sydda. Man kan se i de folkliga varianterna att de inte riktigt har förstått tillskärningen, som ju är rätt så knepig. Och det var ju något helt nytt. Man hade ju aldrig haft hopsydda liv och kjolar tidigare. När man i den stora folkdräktsutställningen 1957 ställde ut den här rosa klänningen, så tolkade Anna Maja Nylén, som då var intendent där, den på det här sättet. Det här är alltså någonting, vi vet inte om det var verkligen var så här den bars från början, utan det är hennes version av hur det skulle kunna vara med andra tidstypiska tillbehör, som det här vita bomullsmuslins förklädet, den ljusa lilla bindmössan och ett halskläde. Det där förklädet är också väldigt tidstypiskt, som jag sa, tidigt 1800-tal, 1820-tal. Och det finns mängder av den typen av tyger i dräkterna. Ofta som olika hals- eller huvudkläden, eller som förkläden. Och en mycket, mycket tunt bomull. Och ofta mönstervävda, som i det här till exempel, som är en teknik som kallas för lappet weaving, och som var en skotsk specialitet, uppfunnen där, har inte vävts i Sverige överhuvudtaget. Så att vi förstår att det här är ett importerat kläde också. De tidigaste har dateringar kring 1820-30-tal. Och då kan jag väl också säga att de här kläderna som togs in har använts på ganska varierat sätt. Det är inte bara så att de har suttit runt halsen. Väldigt många blev ju också huvuddukar, klutar och olika sorter, draperade på olika sätt beroende på vilket dräktområde man var i. Och det kunde också växla så att man ömsom hade det runt halsen, ömsom hade det på huvudet, ömsom hade det över armen eller på något annat sätt. Så det var sådana tillbehör som hade en flexibel användning, kan vi säga. Man ser också att den här kvinnan har en sån här äktsjal över armen där. Ett riktigt lyxplagg som nätt och jämnt slog igenom inom den folkliga klädmodet. Men hos vissa riktigt rika kunde det finnas. Ja, vi kanske ska prata lite om mansdräkt också. Det är ju samma utveckling där. Här ser vi en 1700-tals väst. Den långa med många knappar fram, ingen krage. Och bredvid då en empirväst med det totalt förändrade utseende som kom under början på 1800-talet. Ljusare tyger, gärna halvlinne, halvbomull. Krage, en uppstående ståndkrage. Gärna dubbelknäppning. Fickor med sådana stolpfickor. Det kom som nytt mode. Och knappar. Knappar. Det här är ju en tröja som är klart inspirerad av både modedräkten, som vi kan se på en modeplansch där bredvid, och av uniformsmodet. Och det är ju också så här att de som förmedlade dessa modedetaljer, dessa nya modeller, var ju ofta byskräddarna, eftersom de också sydde uniformer till de indelta soldaterna. Så de hade tidig information om det nya och kunde också förmedla det, introducera det i sina bygder. Det ser vi också i de här byxorna, som har funnits på många håll i landet också, och som är helt enkelt uniformsbyxor. Eh,
Sen tänkte jag skulle bara visa en del bilder just av hur tydligt de här modesignalerna går igen i vissa plagg. Till exempel de här fårboksärmarna som blir en favorit. Och vi kan se det i den porträttmålningen hur de såg ut i modet. På vissa håll så lever det här kvar väldigt länge. Sorunda i Sörmland till exempel har såna här fårboksärmar väldigt länge. Och så den här teckningen är ju från samma serie som den här första jag visade med flickan i sin tröja. De hela klänningarna som kommer har vi ju det folkliga modet också väldigt tydligt ifrån. Den slår ju igenom mer och mer under 1830, 40 och 50-tal. Och då är de ju präglade också av den här Biedermeier-stilen. Storrutiga och långärmade klänningar. Precis på samma sätt som modebilden bredvid. Nästa modestil, krinolin på 1860-talet. Vi ser den här fantastiska bilden på flickan där. Och hur den också går igen i den folkliga dräktstilen. Den här blå-grönrutiga tröjan där, den hör ihop med en kjol av samma typ, sydd av en 18-årig flicka från Skåne. Och ni ser ju hur hon kan ha tätt sig ungefär på bilden där bredvid. Ja, nu är vi alltså i en tid, 1860-70-tal, när det folkliga fasas ut i industrialismens spår, där allt det gamla skulle bort. Men det finns ändå en del som blir kvar. Även i en modern klänning så kan man se att bondhustrarna ogärna släppt ifrån sig sitt förkläde. Det skulle vara med. Och det här med att hatt var ju någonting som inte kommer först in på 1900-talet. Huvuddukarna är också, ska vi säga, signaler för att det här är landsbygdens kvinnor som så fortfarande har ett sånt huckle på sig. Även om deras kjolar är moderna, skulle säga 1870-tal ungefär på dem. Och sen har de också tröjor som nu är i trikå, alltså stickade ylletröjor. Och allra sist är det väl ofta som huvudbonaden blir kvar. Den här kvinnan som har en sån typisk huvudbonad från en del av Jämtland där man lindade sidenhalskläder så att de blev till såna här turbaner. Och de släppte man ju ogärna. Det var så vant att se. Och det tycker jag är intressant också det här. Att man var så van att se sig själv. Det var en del av ens identifikation just detta att ha någonting på huvudet. Medan idag är det ju precis tvärtom. Idag kan man inte identifiera sig med att ha huvudbonad till sin folkdräkt. Många känner inte igen sig och tycker att det här är ett främmande element. Ja, jag skulle vilja sluta där faktiskt. Mm. Tack så jättemycket. Ja. Det är så oerhört frustrerande. Här sitter du med det här heterogena materialet och du ser liksom att här går in klassaspekter, här går in liksom geografiska aspekter på ett helt annat vis än vad man tyckte när man samlade in det. Och sen måste du genom åren ha haft besök av mängder av så kallade dräktpoliser som ville veta sanningen. Det kan inte ha varit lätt. Nej, alltså jag var ju med då på 70-talet under den verkliga folkdräktsvågen när vi på Nordiska museet hade köer av människor som flera dagar i veckan satt och studerade plagg som de hade fått ta fram. Och jag tyckte det var jättekonstigt. Alltså då var jag inte ett dugg intresserad av folkdräkt. Tvärtom, jag höll det ifrån mig. Jag var ansvarig för textilsamlingen och tyckte att det här var mycket märkligt. Jag kommer ju själv från Stockholm och har liksom inga sådana folkliga rötter. Så visst var det, och när jag sen skulle ta hand om den här samlingen så var jag förskräckt, kan jag säga. Och tänkte att jag får hålla det här på väldigt saklig och facklig nivå. För att det kan som sagt vara reta många människor om man säger fel saker. Var det så då? Ja. Kanske inte så mycket vad vi sa från Nordiska museet. Därför att Nordiska museet ansågs som en slags rikslikare, en slags domare i dräktfrågor. Mm. Vilket vi ju höll ifrån oss med alla klor. Alltså för att vi sa att vi dokumenterar, men vi lägger oss inte i vad människor klär på sig. Det får de göra precis vad som helst. Mm. Men det här, man tyckte hela tiden ändå att Nordiska museet ska vara domare. De ska tala om hur vi ska se ut. Mm.
Ja, och det här har ju förekommit, ja, men det kanske förekommer idag också, men ganska nyligen, alltså människor som åker för att få just det här, åker till Nordiska museet för att få ett facit. Men det var, kan det inte ha varit lätt att tackla? Hamnade du i liksom sådana moraliska svårigheter då? Nej, inte jag, eftersom jag inte då var ansvarig för det här. Utan det var väl i så fall mer Anna-Maja Nylén som var intendent och som hade hand om folk. Och som gjorde den här stora utställningen 1957. Där hon då på en slags allmän begäran skulle visa upp ett slags folkligt dräktskick från hela landet. Och då... Det var ju 125 figurer tror jag som stod där i en cirkel. Och där hon då visade hur kläder kunde sättas ihop. Det var alltså inte plagg som från början hade varit en enhetlig dräkt alla gånger det hon klädde på. Utan hon med sin kunskap och sin bakgrund kunde säga att det här är typiska plagg som kan ha burits av den och den gruppen personer vid den och den tidpunkten. Så satte hon ihop kläderna. Det var inte ens säkert att allting kom ifrån, ens från samma socken eller samma landskap. Men hon med sin kunskap kunde bedöma att det här plagget stämde överens med det övriga som satt ihop det. Och det har ju ställt till trassel sen därför att människor har trott att det här var exakt så som det skulle vara. Så man missuppfattade hennes intentioner där kan jag säga. Men när du tittar på den utställningen i efterhand, då tycker du ändå att den på något vis är, vad ska jag säga, rättvis mot historien? Ja, om man samtidigt har historien. Man måste ha en kunskap för att titta på det. Ja. Nu är den ju, finns den ju inte kvar längre. Men den finns ju bevarad i en bok som heter Folkdräkter av Anna-Maja Nylén. Och där skriver hon ju också mycket tydligare. Man måste alltså läsa vad forskarna har skrivit och inte bara titta på bilder eller tro. Utan man måste få den här kunskapen, den här bakgrunden också. Ja. Tack så mycket, Berit. Tack. Oh, den ska du få. Intressant. Så, varsågod. Och för er som vill fördjupa er lite mer i det här så finns det den här boken Möte med mode som jag ställde upp där. Det är, jag har lånat den från mitt hembibliotek. Den finns inte att köpa längre, inte ens faktiskt på bokbörsen och så. Men den finns i digitalt format på Diva-portalen så att man kan titta på den på sin dator. Och kanske till och med köra ut den om man har gått om papper.